Hej och välkommen till Inspirationsfamiljen. Vill du se hur jag har gjort de här fina pumporna och svamparna i betong? Stanna kvar så ska jag visa dig en steg för steg beskrivning hur du kan göra de här med hjälp av nylonstrumpor. Vad behöver du då ha för material för att kunna göra dina betongsvampar och betongpumpor? Jo, självklart så måste du ju ha betong. Och jag brukar använda finbetong för att jag tycker att den får lite slätare struktur på när man gör såna här lite mindre arbeten. Så jag använder finbetong. Och såklart behöver du ett par handskar för du ska hålla på och forma betongen. Så ett par vattentäta handskar, du kan ju ha såna engångshandskar också. Men jag har ju såna här vattentäta handskar som jag brukar använda när jag håller på med betong. Så jag kör med dem. Sen för att kunna blanda betongen så finns det lite olika sätt. Vi har hållit på ganska mycket med betong. Så därför så har vi en sån här betongvisp som vi tycker är väldigt smidig att använda. Den går väldigt lätt. Du kan även använda en sån här som du kan köpa i byggvaruhandeln. Den här vispen sätter du på en skruvdragare så går den lika bra att använda också. Men du får ha lite starkare skruvdragare så att den orkar och blanda betongen. Så därför brukar vi använda betongvispen. Så finns det gamla vanliga sättet då, att kunna blanda för hand. Då. Och då lägger du i vattnet först och sen så häller du i betongen och så rör du runt tills du får den här konsistensen som du vill ha. Och sen behöver du självklart vatten. Om du inte har någon trädgårdsslang så är det ju ganska smidigt att bara ha en vattenkanna stående så du kan fylla på lätt. För att det kan ju bli lätt så att man häller i antingen för mycket vatten eller för mycket betong. Så att man får liksom hålla på och mixa lite grann tills man är nöjd med konsistensen helt enkelt. Och vad använder jag då som form för att kunna gjuta de här fina svamparna och pumporna? Jo, den största hemligheten det är gamla nylonstrumpor. Antingen såna här hela tights eller så finns det såna här knästrumpor man kan ha hit eller som en vanlig strumpa. Eller du kan helt enkelt ta den här gamla strumpor, du vet där det finns, du har en strumpa kvar och någonting. Det går bra det också. Men det bästa för att kunna göra de här, tycker jag, det är de här nylonstrumporna för att det är lite stretch i dem så att man kan forma dem bra till den här härligt snygga formen som man vill ha så att de ser så här organiskt fina ut. Så jag har samlat på mig ett gäng olika här. Lite vanliga strumpor så här och ja, lite olika. Sen behöver du en sax så du kan klippa av i rätt längd på strumporna sen. Och så behöver du ha ett snöre som du kan knyta runt pumpan sen. Jag ska visa hur du ska använda det. Och sen så behöver du ha snöre till att kunna hänga upp din svampfot. Men stanna kvar så ska jag visa vad jag menar med det. Och sen för att kunna forma hatten på din svamp så behöver du ha någonting att ställa den över. Jag brukar använda krukor eller krukor eller vad som helst egentligen som du kan lägga den uppe på så att den torkar i den runda formen som du vill ha helt enkelt. Sen brukar jag ha en burk eller i det här fallet en gammal kruka som jag brukar ta strumpan och fästa den runt här och sen lägga liksom betongen i som en påse helt enkelt. En soppåshållare kan man kan säga. Jag har redan förberett här så att jag har redan hällt i lite vatten i hinken här. Så nu ska jag ta och lägga i betongpulvret här då och så kommer jag blanda till den här då tills den konsistensen som jag vill ha. Du kan inte lägga i det så med en spade eller så kan du hälla i det så här. Tar du vispen så här. Om man tar med spaden så här så blir det mindre damm när man lägger i det i hinken än om man skulle ta det med påsen tycker jag. Så jag brukar ta så här med spaden, det är enklare. För att de här säckarna är ju ganska tunga också. Man tar lite grann i taget så här. Så, nu har jag fått till den här konsistensen som jag vill ha. Lite som en lite tjockare än en välling kan man säga, brukar jag använda. Så nu ska vi ta och fylla våra formar här. Det första jag tänkte göra är att klippa den här i 2 delar, varje ben här. De är ju ganska långa de här, så det räcker ju till 2 svampfötter tänker jag. Så vi bara tar den helt enkelt, viker den på mitten, så bara vi klipper av den så här. Den här som har en fot här i, den tar vi och stoppar ner här i. Och
spänner vi upp den så. Blir det så som ett litet hål här. Det är lätt att lägga i betongen där i. Tar vi på med handskarna igen. Och så tar vi och fyller på så mycket som vi vill ha. Tänk på att om ni har ett underlag där ni håller på som ni är lite rädda om, ta och lägg ut en plast eller något så att ni inte förstör det ni har under. Så kan man slå till lite så att det kommer ner ordentligt. Nu tror jag att det är ungefär så här mycket jag vill ha. Jag tar loss den så. Och så tar jag upp den ur den. Och som ni ser så börjar det redan likna en svampfot här. Det vi ska ta nu är att gå bort och hänga upp den på torkställningen som jag har här borta. För att den är ju ganska blöt och den behöver ju stå upp så här och knytas fast för att kunna få den här fina formen som en svamp har. Så jag ska ta dit den och så ska jag ta och forma till foten här ordentligt. Här är min lilla torkställning. Jag ställer den här under, så har jag lagt en pinne här ovanpå mellan två krukor. Så tar jag och spänner upp den ganska mycket så här. Och så kommer jag ta och lägga en enkel knut här uppe bara så. Så att den får stöd nu när den ska torka. Och nu kan man då ta och forma till. Så att den får en sån här fin svampfot. Och ni kan tänka er en Karl Johan svamp. Så har de lite tjockare ner till. Och så är de lite smalare upp till så här. Nu är jag ganska nöjd med formen på den här foten här. Så nu ska jag ta och gå och göra svamphatten också. Nu ska vi ta den andra delen av strumpebyxan här som är klippt av. Den är ju öppen både där och där i båda ändarna. Så den kommer jag få ta och knyta en liten knut här först nu innan jag tar och fyller den med betong. Så gör vi likadant här med. Så, nu har jag fyllt den så jag vill ha den. Tar vi upp den så här igen. Och ser den nu så blir det som en stor platt pöl så. Tar vi och gör en knut ganska nära hatten. Och ett tips, gör inte en för hård knut för du ska ju få upp den sen också när det har torkat det här. Så nu tar vi den här och så tar vi och lägger den över en av krukorna här. Ser den redan ut som en liten svamphatt. Nu ska vi ta och låta de här torka i ungefär 24 timmar. Sen kan vi ta och klippa upp dem och sen ska de stå och låta torka i några dagar till. Nu ska jag ta och göra några stycken till och sen ska vi börja med pumpen också. Den här svampen vill jag göra lite större så jag bara fyller på med lite mer betong helt enkelt. Och vill jag göra den mindre så är det enkelt att antingen ta en mindre strumpa eller fylla på med mindre betong. Det är ganska logiskt. Så den här foten blir ju lite större som ni kan se. Så nu tar jag och hänger upp den på torkstället här borta. Och nu gör vi hatten på samma sätt igen. Och den här övre delen på strumpebyxorna här tänkte att jag skulle ta och göra en pumpa av nu. Så det första jag behöver göra är att knyta igen botten här då, för den är ju öppen. Och det är här där jag har klippt av för benen här då. Så på detta sättet så kan du använda hela strumpebyxan. Dra åt ganska hårt på den så att inte den går upp. Det vi ska göra annorlunda med den här nu då, det är att vi ska knyta ett långt snöre på den här. Under till här som vi sen ska ta och spänna runt hela den här bollen som blir då. Så att det blir som en pumpaform. Så nu gör vi precis på samma sätt som med svampen. Och så fyller vi på med betongen. Nu tycker inte jag att det blev tillräckligt här i. Så nu ska jag ta och blanda till lite till bara här. Lite mer betong. Den här betongen som jag hade, den har blivit lite gammal. Men det gör faktiskt inte någonting. För att en del av påsen är fortfarande bra. Och till sådana här små pyssor som jag har på med så gör inte någonting. Så att det har blivit en sån här stor klump i. Men den lägger jag åt sidan. Och så använder jag det som är bra. Så nu fortsätter vi bara och fyller på här när jag blandar till nytt. Och så tar jag och knyter en knut här uppe också. Nej, det gör jag inte alls, för det var lite svårt att göra det. Så jag tar och knyter med ett snöre här också. Jag tror det blir lättare. Jag gör det ganska tätt emot, eller tajt mot betongen så. För att få till de här häftiga ränderna som pumpen har
så behöver man ha ett snöre som man ska knyta och snurra runt. Så nu kör vi. Så lyfter vi på den och bara tar den ett varv runt så. Så drar vi åt ganska hårt. Vi ser när det börjar bli likna någonting här. Och så bara vi knyter runt här nu då. Och nu kan vi forma lite grann på våran pumpa här. Nu ser ni, det ser ut som en pumpa. Så nu ska vi ta och ställa den här på brickan så att den får torka också. Så nu kör vi vidare. Nu vill jag ha några små och jag vill ha lite mellanstorlekar. Så vi kör på oss tills strumporna och betongen tar slut nu tänkte jag. Nu har jag äntligen gjort färdigt alla svampar och alla pumpor som jag vill ha. Och det blev några stycken, det är lite olika storlekar och former och så det ska bli riktigt roligt att se hur de blir. Nu ska de här stå och härda, alltså torka i ungefär 24 timmar och ska lägga en plast över så att de torkar lagom snabbt. Så att de inte spricker eller någonting, för det vill vi inte. Och jag kommer titta till dem ungefär när det gått 12 timmar eller imorgon på morgonen och spraya dem med lite vatten så att de inte torkar för fort. Så nu ska vi bara låta dem torka. Nu har det gått ungefär 1,5 dygn. Så nu tänkte jag att vi skulle ta av strumporna från våra grejer här och se hur de blev. Nu. Jag är jättenyfiken. När man bara ser så här på svampfötterna här så ser de ganska lovande ut. Och jag har haft mina pumpor och svamphattarna ligger under en plast här på golvet som ni kan se på sidan här. Så nu ska vi ta och avtäcka allting och se hur det blir och sen ska vi ta och montera ihop allting också. Tar vi och börjar med svampfötterna här och öppnar. Använd en sax som ni inte är rädda om också, för den kommer ju bli sliten av detta. Så här fina blev de, mina svampfötter här. Och svamparna blev ju helt olika, så ni kan se olika storlekar, olika former. Precis som de ser ut i naturen. Så det är lite roligt. Så nu tar vi och kollar till svamphattarna och pumporna också. Tar vi börja med en av de stora här. De kan sitta ganska hårt. Och så här fina blev de. Ser verkligen ut som en liten svamphatt. Så nu kör vi resten också. Ett tips till er som gör de här pumporna. Dra inte åt snörena så himla hårt, för jag har jättesvårt att få bort snörena och strumporna för de har satt sig så himla hårt in i de här skårorna här. Så spänn dem inte riktigt så hårt så blir det lättare för er. Den här blir himla fin. Den här var ju mycket lättare att göra den här än den andra. Och då har jag inte dragit åt lika hårt. Så det här blir bra. Nu har jag fått ut alla mina pumpor och mina svampar ur strumporna. Så nu är det dags för att få lite finare finish på dem. För att när man har dem i strumporna så här så blir det ju lätt att det kan bli lite en struktur efter strumporna. Kanske man tycker det är fint, men jag vill gärna ha dem lite slätare än så. För att jag tycker att riktiga svampar är oftast lite slätare. Så vill jag ha dem. Så jag har varit och hämtat ett sandpapper som jag kommer gå över svamparna så här. Så att de får den strukturen som jag vill ha. Så det är det första steget jag ska ta och göra nu. Pumporna tar jag och bara borstar av så här med handskarna. Jag tyckte de var ganska fina. Pumporna kan man arrangera lite olika. Man kan ju ha kvar den här pinnen här så det ser ut som att man har bara klippt av den från rankan. Så det ska jag göra på några stycken. Men man kan ju även ta och stapla några stycken på varandra så här. Och då behöver jag egentligen bara ha stammen kvar på den översta här. Annars blir det lite svårt att stapla dem. Så att det ska jag göra nu tänkte jag. Jag ska ta och klippa till lagom stora stammar av den här trollhasselkvisten. Som jag tänkte jag ska klippa till och så kommer jag sätta den här. Sen kommer jag lägga lite betong i hålet där jag kommer sätta den här pinnen så att den kommer få gjuta fast där och stelna så att de blir snygga och fina och ser ut som riktiga pumpor tänkte jag. Så nu tar vi och klipper till den här. Jag tror att jag vill ha dem ungefär så här staplade så då behöver jag sätta pinnar i de som är överst här. Den här har en fin krok här till exempel som gärna rankorna till de här pumporna har. Så det kan bli ganska snyggt att använda den.
Jag har blandat till betong här och den har jag blandat till för hand. Och så ser den ut ungefär. Lite tjockare än som en gröt kan man säga, havregrynsgröt ungefär kan ni se att den ser ut som. Jag tar och visar på den här lite större pumpan här. Tar lite betong, lägger ner pinnen så. Och så försöker jag att få ner den runt hela pinnen. Så att den kommer att stå stabilt här i pumpan. Det är lite pill är det, men det blir snyggt till slut. Jag lägger på här tills jag är nöjd med allting här. Och nu tycker jag att jag känner att jag blir nöjd. Så här fin blir den här fina pumpan. Nu tar jag och fortsätter med de andra här också. Nu var det dags att montera ihop våra svampar här. Och som ni ser så är de ju 2 delar. Och det är ju hatten och det är ju foten. Så ska vi ta och gjuta ihop dem med betong. Och det jag vill börja med här nu är att jag ska matcha ihop de här hattarna ihop med foten här. Vilka som jag tycker ser snyggast ut. Och jag har lagt dem i den ordningen här som jag vill ha. Så är det enkelt och smidigt. Och det jag kommer börja med nu är att jag kommer lägga betong i svampens hatt här. Och sen så kommer jag bara att vända på foten så. Och så kommer jag luta den mot staket och så får den torka så. Och så tar jag mitt lilla verktyg här och rättar till här. Slätar ut så att det ser fint ut. Så att det ligger tätt in på foten på svampen också. Nu är själva gjutningen med svamparna och pumporna klara här. Så nu ska vi låta dem stå och torka här i ungefär ett dygn. Och sen är det dags för att vända på dem och se slutresultatet. Nu har det gått ett dygn. Så nu tänkte jag att vi skulle ta och kolla till våra svampar och våra pumpor. Se hur resultatet blev. Här har vi pumporna. De blev skitsnygga tycker jag. Det var riktigt snyggt, man kunde stapla dem på varandra så också. Och här har vi alla svampar. Lite olika storlekar och modeller. Det kan bli riktigt snyggt att ställa dem i trädgården. Om ni ser på alla svamparna här så är de helt olika allihopa. Ni kan se på olika hattar på dem allihopa här och fötterna är helt olika. Så ingen är den andra lik, precis som det ser ut ute i skogen. Så jag tycker att de blir skitsnygga. Om lite stund tänkte jag att jag skulle förklara för er vad jag ska göra med de här svamparna. Så stanna kvar. Och alla mina pumpor som jag göt har också, de tycker jag blev görfina. Det är så himla gulligt att man kunde ta och stapla dem på varandra så här som jag har gjort. Lite som olika, som pyramider nästan kan man säga. Så de har liksom helt olika former allihopa. Ingen är den andra lik här heller. Så det är precis som med svamparna. Det som jag har gjort med de här som står staplade så här. Det är att det här har jag inte satt någon pinne på just så att man ska kunna stapla dem lite lättare då. Annars är det ju väldigt svårt om det är en pinne där. Och de här pinnarna här, det har jag gjort för att jag vill att de ska likna de här rankerna som de växer i marken helt enkelt. Och jag tycker att de ser ganska realistiska ut. Fastän de är i betong. Om du tycker att de var fina så får du jättegärna ta och kommentera här nere vad du tycker. Nästa vecka så ska vi göra precis som amerikanerna gör. Vi ska ta och göra vår veranda riktigt höstfin. Vi ska ta och stapla pumporna här på ett litet fint sätt. Och vi ska även använda våra svampar som jag har gjutit. Och vi ska göra en jättefin höstkrans och saker som jag faktiskt har drivit upp från frö själv här i trädgården. Så det kan bli riktigt roligt att se hur fint man kan göra och saker som man driver upp själv helt enkelt. Så att det får ni inte ta och missa nästa veckas video. Om ni gillar den här videon så får ni jättegärna ta och titta på den här videon nu direkt. Titta på den nu direkt. Tack för att ni tittade på Inspirationssamlingen och ha en fortsatt fin dag. Hejdå!